Per bryter tystnaden efter avhoppet i farmen. Första orden om tiden på gården. Måste tänka på. Storbonden Per valde att lämna farmen i början av veckan. Nu har han skickat en sista hälsning till tittarna efter avskedet i TV. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Som storbonde är det inte jättevanligt att man hoppar av, säger han på Instagram. En ny säsong av TV4-klassikern, Farmen, rullar just nu på kanalen. Anna Brolin är precis som vanligt programledare. Även den här sommaren spelades reality-serien in på 1800-talsgården Norra Brandstorp i Vaggeryds kommun i Småland. Trots att Farmen bara gått i 2 veckor har tittarna redan bjudits på hetska intriger. 2 stycken avhoppande deltagare, infekterade och sårande kommentarer, misslyckade uppdrag och klagomål. Storbonden valde att lämna. Den första som lämnade gården var Per Eriksson, 27, som faktiskt precis hade vunnit förmånen att vara storbonde. Han hade bland annat fått en del skit för att han snarkade mycket, vilket höll de andra deltagarna vakna. Men det var mycket annat som spökade för honom också. Dels för att jag tycker det är svårt att interagera med människor man inte har valt, som är olika en själv. Allt tjafs, bråk och drama är något jag inte vill vara med om. Sen lider jag av psykisk ohälsa och har gjort länge. Jag trodde det var mer hanterbart, men det var inte det. Jag valde att lämna för att rädda mitt eget skinn, har Per sagt till TV4. Många tittare har kommenterat avhoppet och sagt att programmet innehåller en stor portion vuxenmobbning. Farmens exekutiva producent Joel Bendrick har bemött kritiken i ett mejl till Nöjeslivet. Här var en av flera deltagare som snarkade och upplevdes som störande av andra deltagare i huset. Det var aldrig en situation där alla gick på bara en person, och även de som snarkade fick stöd av andra deltagare, skriver han och fortsätter. Vi tycker att våra deltagare, som är vuxna människor, i de allra flesta fall är fullt kapabla till att lösa sina egna konflikter. Och så bedömdes det även vara i detta fallet. Pers sista hälsning. Nu har Per skickat en hälsning till alla tittare efter att han lämnat gården. Det är första gången som han uttalar sig om tiden på farmen, efter att han åkt hem. Ja, Per här i alla fall. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Som storbonde är det inte jättevanligt att man hoppar av och så, men jag måste tänka på mig själv och på min psykiska hälsa. Tack för att ni har tittat på mig och hoppas ni ändå har haft kul med mig. Tack, säger han i ett videoklipp på Instagram.